Svartäggdade barn tror man har funnits sedan 1980. De flesta källor säger att legenden härstammar från 1996, där reportern Brian Bettell i Texas skrev spökrelaterad adresslista där man stötte på två möten med svartöjdade barn. Brian beskrev att man mötte två sådana barn i Texas 1996 och hävdar att en annan person hade ett liknande möte i Polen. Jag har suttit i flera dagar och forskat på black-eyed children, men till min förvåning fanns det inte alls mycket information om dem. Jag trodde att de hade funnits mycket längre, men som jag sa tidigare så upptäcktes de på 80-talet. Nu när jag har suttit och forskat om dem så känns det mer som att det bara är en creepypasta som till och med kan ha varit påhittad. Det jag nu kommer att visa er behöver inte alls vara Black Eyed Children, utan kan lika gärna vara ett spöke eller något annat som man faktiskt kan förklara. Ingen vet om de verkligen finns eller inte. Det är upp till var och en att tro på vad man vill. Men efter detta har jag faktiskt börjat bli lite skeptisk. ...2015 la Furious Otter upp denna läskiga video. När drönaren flyger över en skog i Cannock Chase får man syn på något i skogen. Man väljer att flyga dit drönaren för att se vad det var för något. Och det ser ut som en tjej med svart hår och en vit klänning. Många är väldigt skeptiska till denna video, då den lätt kan vara fejk. Men många tror också att den är sann. Mars 2015 la Bruce Edwards upp denna video på YouTube. Han säger att han filmade detta med hans mobil på hans TV när han kollade på nyheterna då det hade hänt en olycka. Många misstänkte att det kan ha varit liemannen för att hämta dem som var med i olyckan, medan andra tror att det kan vara en black-eyed child. Ett populärt ställe att fånga black-eyed children på är i skogen på natten. Många jägare bland annat har fångat med många barn på bild. Man sätter upp en rörelsekänslig kamera som tar bilder så fort något rör sig för att se om det passerar något djur på det stället. Denna bild som lades upp på internet hade fångat en bild på två rådjur och en liten tjej. Hon har en vit klänning på sig och ser ut att hålla något i ena handen. Många säger att detta är en black-eyed child fångad på kamera. Men det är inte första eller sista gången som det kommer att hända. Många misstänker att allt detta kan vara fejk. Men hur många småbarn är ute så här sent, mitt i skogen, utan någon anhörig i närheten? Det finns en YouTube-kanal som heter Fantastic Daily.
Skaparen av kanalen är ett fan av det övernaturliga och är väldigt beslutsam med att fånga Black Isle Children på kamera. Han har studerat flera timmar på just Black Isle Children och påstår att han har fått fram ett ljud som lockar fram dem. Som ett experiment lät han ljudet spelas på natten med datorkameran riktad på hans veranda i hopp om att fånga Black Isle Children på kamera. Första natten hände ingenting. Andra natten sattes rörelselamporna på, men inget fångades på kamera. Natt 3, ingenting. Natt 4, fortfarande ingenting. Men sent på natt nummer 5 hände något chockerande. En person står helt plötsligt utanför hans dörr och står där och kollar in genom fönstret i över en timme. Strax efter att besökaren försvann vaknade ägaren av något konstigt ljud och gick ut för att kolla. Det var ingen utanför, men grinden var öppen. Han bor dessutom långt ut i skogen, så att ta sig till hans hem skulle ta flera timmar att gå, eller så behövde man ha tillgång till bil. Tror ni att han fångade ett Black Isle Child, eller är detta fejk? Look at that. That is crazy. How long was it out there? Man, this is like an hour. It was out there for like over an hour.